Han ska filma Borderlands. Ska vi se om jag ska köpa det? Vet vad? Ta select character och så tar du 14. Alltså du... David, är det bra grafik och så? Det blir lite tecknat. Det är tecknat, men alltså det är bra. Då. Är det kul? Ja. Hur kul från 1 till 100? Nej, men vi lägger inte på YouTube, jag vill vara med. Det ser ungefär ut som Pokémon på en sån här gammal DS. Så ungefär ser det ut. Förstår du det? Nej, men det är coolt. Ja, det är fan coolt. Vi kör lite fight nu, så filma HD. Jag går kille. Är du seriös? Jag kommer knulla dig. Slå mig. Är du gay eller? Jag kommer knulla dig. Alltså. Får testa en duell på dig då? Får jag skjuta dig bara? Du får inte skjuta mig. Ja. Är du duell? Ja, nej, vi måste gå tillbaka, slå tillbaka. Vänta. What the fuck? Vad är det så mycket skrittar nu då? Jävlar vad jag flög. Jävlar vad svårt det där. Jag tar på fågeln jag tar. Fy fan vad ägt. Hur fågeln tog honom. Okej, ska vi köra igen eller? Är du hunter? Eller måste man vara hunter? Jag har inte fulla livet, förkylla. Ja, vänta. Yes. För vet vad, det enda du ska göra, ställ dig bredvid mig för att HD ska ge oss XP. Jag ska boosta lite. Får inte jag skjuta heller? Nej, för att de här enemiesna här, de är jävligt svåra. Var spånar vi nu någonstans? Jag har en jävla quest också, så Blade Flower Seed. Det också. Kolla, gör ingenting, för de här enemiesna, de gör så att du hamnar i Final Fantasy. Jag gick upp level. Så. Jag är snart också level. Jag fick level! Oh, det här är bara början. Det här är bara början. Kolla, HD är liksom 2000 i banken, tack. Har du 2000 i banken? Nej, i banken har jag typ 1,5 miljon, men alltså... kronor, men alltså... Oj, jävlar, jag fick halva var! Eller jag fick halva kvar nu. Nej, gå inte fram, de knullar sönder. Vet du, XP jag fick den i HD där, jag fick typ 1500. Och det är inte mycket på år. Två var sist på level. Jag kommer att ta level 20 på det här. Vilket level är du? Både han är ju pro för fan. Alltså vilket level är du? Det är att han är pro, det är bara att han kör så jävla mycket. Hörd. Nej men du skulle välja alltså. Eller så är han skillad. Åh jävla XP. Åh level. Då vill det vara viktigt bland sina vänner alltså. Du, vad heter det kille? Ska jag ta out of plant på sista? Ja, gör det. Och vilket ska jag ta med då? Nu fick jag ha en till. Ta, vänta, så tar du area impact. Ta den. Area impact. Den är till vänster. Va? Ser du den? Nej. Area impact. Jaha, där hittar den. Ja. Jag tog den. Jävlar. Stop borrowing.